Tänk dig att du använder moderna transportmedel utan negativ klimatpåverkan. Att alla människor får tillgång till rent vatten. Tänk dig att vi kan förebygga allvarlig virusinfektion, att vi vinner kampen mot multiresistenta bakterier och att vi kan öka överlevnaden i cancer. Tänk dig att vi skapar ett hållbart samhälle på riktigt. Maria, du är ju forskare och då är du intresserad av de stora frågorna. Samtidigt så sätter du ditt fokus på liksom de minsta beståndsdelarna. Hur hänger detta ihop? Det är för vi behöver de minsta beståndsdelarna för att lösa de stora frågorna. Allting här består ju av atomer. Och vad jag gör som nanoforskare, vad vi gör, det är att bygga nya material från atomnivå. Vi gör material som har de egenskaper vi vill att de ska ha genom att styra hur atomerna byggs ihop. Nano är ju egentligen bara en längdskala som sammanfattar att man arbetar med så här små grejer. Det är 10 upp till minus 9, eller? Ja, en miljarddels meter. Och har man ett par atomer så får man en nanometer. Med nanoteknik har vi nycklarna till lösningar för människan och planetens bästa. Nanotekniken ger mänskligheten helt nya, unika möjligheter att leva både gott och hållbart. Stora revolutionerande tekniksprång sker bara ett par gånger per århundrade. Förbränningsmotorn, elektricitet och digitalisering är de senaste som skapat vårt välstånd. Men bara för en del av mänskligheten och till priset av klimat- och miljöpåverkan. Nu står vi i början av nästa tekniksprång. Fundamentalt nya lösningar kräver grundforskning. Att vi utforskar helt okända marker. Kan du ge något exempel? Men om vi tar det här äpplet som exempel så innehåller det fullt med kolhydrater som omvandlas till energi i min kropp på ett extremt effektivt sätt. Och människan har inte lyckats skapa med någon teknik någon energiomvandling som är lika effektiv som den som sker i naturen. Men det är det vi försöker göra med nanotekniken, att vi försöker återskapa samma smarta och effektiva energiomvandling som sker i naturen. Energin i solstrålarna som når jorden varje dag motsvarar mer än 15 000 gånger den elektricitet som jordens befolkning behöver i sin vardag. Men idag kan vi inte utnyttja den optimalt. Nanolund är pionjär i nanoteknik för effektivare solceller. I framtiden så kan faktiskt solcellerna vara integrerade osynligt i andra material, så du kanske inte ens ser dem. IT-trafik utgör redan cirka 15-20% av all elanvändning i världen. Mängden data ökar explosionsartat. Att lagra och analysera stora mängder information är avgörande för en hållbar utveckling. Inte minst i det globala folkhälso- och smittskyddsarbetet. Vi nanoforskare både inom teknik och biologi arbetar tillsammans. Så nu har vi någonting vi kallar en biodator. Och den kan bli både snabbare och smartare och energisnålare än dagens datorer. Nanolund vid Lunds universitet är en mycket stark ledande forskningsmiljö och är utsedd till ett strategiskt forskningsområde av Sveriges regering som ger långsiktigt stöd till Nanolund. Nu vill ledningen för Lunds universitet bygga vidare på satsningen. Här utanför Lund byggs Max 4 och ESS. Två världsunika anläggningar som ger nanoforskare möjlighet att analysera prover. Dessa analyser blir avgörande steg för att nå forskningsgenombrott som kan användas i industrin och komma till nytta i samhället. Just därför etablerar Nanolund sig här i det framväxande Science Village. Nanolund tänker hållbarhet från början. Lunds universitet försöker genom att utbilda och forska förstå, förklara och förbättra vår värld och människors villkor. På riktigt.